Femman är en kreativ hubb som vi har skapat. Vi vill bara skapa möjligheter för folk att träffas. Vissa projekt som kanske aldrig skulle ha gjorts kommer att göras på grund av mötena som sker här. Både jag och Silvana kommer från musik, men vi gör ju båda andra saker också som är kreativa. Och i det har vi träffat personer inom andra kreativa yrken. Vi fick så mycket inspiration och community av att vara runt andra personer som kanske inte håller på med just musik. Nej, men sluta. Nej, men när jag kör min bil på natten genom de här gatorna, det är så jag vill att min musik ska låta. För mig är Stockholm människorna. Det är folk som för kulturen framåt. I Stockholm är det hela tiden personer som startar nya klubbar, startar nya koncept. Jag tycker inte att det finns en brist på idéer.